se till. Hästen duktig. Håller igenom så att inte. Ta betalt för parkeringen också.
inte bra nu. Nej, då flyger det. Jag tycker att det är still det. Det går till. Ja, det här är huset. Nu har den ändrat sig. Åka vilken fil man vill, det spelar ingen roll. Det är känsla att köra här över med motorcykel. Fan vad jag känner mig stolt. Kör inte i filen. För det här... Kö. Är det rött så då står man still. Jag har lagt ut det igår också på Facebook. Meter, kör i vänsterfilen och ta avfarten mot väg. Är den vanliga? Men vad tät den är. Det är bara att han lever till och med. Det är så att det Det är känslig för kylan. Jag skulle bilda en röd då. Ovanligt. Den är finare den som är ute i Mogi från södra Sverige. Även ju så har man mycket kraftigt examen som har ju... Ja, jag har. Då börjar man ju om, då går man inte bort till rötterna. Hjälp någonting här inne. Jag har fler såna här burkar om du vill ha med den här. Har du hjälpt något av det? Ja, vi får... Det var lätt väldigt tvärsäkert. Det var nästan över. Ja, alltså... Det står en ännu större här inne på flyget. Jag hade ställt fram de här för jag skulle diska dem, men det fanns inte. Icke kom vad jag gjorde. Jag hämtar fler. Jag tycker nästan man får skära. Så, nu är det dags. Sen på det här. är det dags. Se upp med svansen, Jessie. Se upp med svansen. Han har redan vävt in den. Det är Birgit. Jag lägger ifrån Också att det är ju gästerna som... Exakt, precis. Jag måste angla med något. Nu ställer du bilder. Ju plocka undan och så ska det dukas en ostbricka och så ska vi rensa bort allting och så ska vi göra den här tombola. Tjusiga. De tröttnar direkt på... De vill inte ha någon repetitioner. De går en baklänges eller... Jag är bara wow, de var så jävla... De på varandra och lägger
se. Jaha, Det ja. blir ett litet skån. Det blir som en liten playbox. Han behöver komma ifrån sin... Traditionell julfirande i Stockholm. Stånden är väl inte öppen nu? Den stänger. Bro. Men han hade många andra idéer. High-rise building. That kind of even worse. Vänster och fortsätt på E4. Stora är de då? Portvinds. Det var, vad var det för nu?
Ja, det här är mer för att sitta ute, det är sån här isolering. Kanske för mig.